blonderad päls på. Någon som vill filma medan jag målar naglarna. Ja, på. Snälla filma Itachi som målar naglarna. Titta! Det ser roligt ut. Hur zoomar man? Kan man zooma? Ja, den lilla spaken. Den lilla spaken. Det där är verkligen karaktär. Det är så här jättekoncentrerad ut. Det lät ut som Itachi när han var ung där började man joina. Ja. Då var han ju inte så gammal. Han var väl 13 när han joinade. Nej, 14 var han när han joinade. Han var väl 17 när alltså när flashbacken började, det var 13. Mm. Sen kan jag få den här kronan. Vi får maskera. Precis, är det möhippa? Hon ska gifta sig. Det var här. Det är jävlar. Sofia fiskbörjaren.